Underbar film. Jättefin. Bland det bästa man har sett. Jag tycker det var en fascinerande film. Jag är mycket nöjd. Underbart. Ja, det blir säkert en publiksuccé. Det är väl Gunnar Hellström i hans livs roll. Lite Bergman ska man få säga det, va? I ljus och ljud och färg och sånt här. Jag tycker det är ett storverk som har gjorts både tekniskt och manusmässigt. Väldigt fint och väldigt... Är väldigt rörande. Jag blev överraskad. Den var väldigt dramatiskt stark, tycker jag. Och jag tror faktiskt tv-serien är ännu bättre. Ja, helt suveränt. Enormt. Verkligen imponerande. Hur känns det, Gunnar? Ja, jag vet inte om jag vågar känna efter riktigt. För att jag blev skinnflådd i tidningarna, förstår jag väl. Publiken tyckte det väl om det. Och det är kanske det allra viktigaste. Nu ska vi ta oss en jäkla... Ha ha ha.